Nu blir det fläskkarré på lite italiensk vis med vita bönor, grönsaker, vitt vin och kalfond. Här är fläskkarré i bit, 600 gram, som jag då ska bryna i den här pannan. Och sen så kommer jag ha i då de här grönsakerna som är morot, selleri, lök, vitlök, chili, som får bryna med lite tomatpuré. Vitt vin, kalfond, sen får det här bräsera, det vill säga att man steker först och sen slår man på vätska så att det får koka. Och när det har kokat klart så kommer jag tillsätta då färdigkokta vita bönor, oliver, persilja och sen smaka upp där. Så det blir som en form av ragu, blandning mellan en ragu, soppa, väldigt rustikt, väldigt gott om jag får säga själv. Så jag börjar med då fläskkarrén. Och då skivar jag den i ganska tjocka skivor. Och sen delar jag den så. Och då kryddar jag fläskkarrén med salt. Peppar. Och kommer bryna det här i olivolja. Så i med olivolja i pannan. Och sen så lägger jag ner köttet då. Med den kryddade sidan neråt. Sen är det viktigt att krydda på andra sidan. Salt och peppar. Och medan det här bryner nu så kan jag ju passa på då att hacka upp grönsakerna. Jag har torkat av skärbrädan, jag behöver inte diska den emellan eftersom de här grönsakerna ska ju ner i samma panna och koka. Man behöver inte oroa sig för eventuella fläskbakterier. Jag vet att många av er som tittar har lite åsikter om man städar eller inte, men jag är väldigt noggrann med det. Lök kommer jag finhacka. Moroten. Delar jag så här så att det blir lite mindre bitar. Man har att hålla koll på fläsket här samtidigt, men det är precis lagom temperatur. Och det man kan tänka på är att ju bättre, finare stekyta det blir nu, ju godare smak kommer det bli på den här ragun. Blekselleri skär jag också ner i mindre bitar så här. Två vitlöksklyftor. Sen har jag en röd chili. Jag skivar ner lite grövre bitar så här. Men jag tar med kärnor. Så det kommer bli lite hetta. Sen här har jag två lagerblad som ska i. Och sen ska jag ha i färsk rosmarin här. Då skär jag bara av några kvistar som kommer få koka med. Som jag kommer lyfta ur sen innan servering. Och vända på köttet. Och här har jag då kalfond, det är 7 deciliter. Och det här är ju kalfond som jag kokt själv utan salt. Så att ni tänker på det, så att om ni själva ska i kalfond från ett koncentrat, spjut det. Så att det inte blir för salt då när ni tillsätter det i grytan. Vänta någon minut till så att det blir fin färg på båda sidorna. Nu gör jag så att jag lägger över köttet här så länge.
Och sen lägger jag i då grönsakerna här. Och då får det här fräsa några minuter. Sen gör jag lite plats här i mitten. Så tar jag tomatpuré. Två matskedar. Så får fräsa med här nu. Man blandar runt allting sen. Och det här kommer ju bli då en allt i ett gryta då, där man har både grönsaker, kött, bönor, allting i samma panna som man bara kan ställa fram på bordet och äta med ett gott bröd kanske. Eller bara som det är. Och nu börjar tomatpurén få lite färg. Det ser man ju också i botten på pannan här att tomatpurén då släpper sin egen vätska och det börjar bli lite karamelliserat. Och då blir det också lite sötare och djupare smak på tomatpurén. Men man får vara försiktig så att det inte bränner. 1,5 deciliter torrt vitt vin. Och det är ju viktigt nu att vinet verkligen kokar upp och får koka ett par minuter. Det blir mycket rundare, fylligare smak. Sen kan jag krydda med salt. Lite svartpeppar. Och nu har jag då kallfonden som går i här. 7 deciliter kallfond. Och sen lägger jag i 2 lagerblad, rosmarin och sen så lägger jag tillbaks köttet här i nu. Och såklart köttsaften som har släppt lite så. Och då kommer jag göra så här nu. För jag vill ju samtidigt som det här briserar så vill jag ju också då att vätskan reduceras, det vill säga blir mer koncentrerad, mer mustig. Så då kommer jag täcka det här med smörpapper. Som jag då bara viker ihop så. Det här har jag visat tidigare. Men det är ett väldigt bra trix. Och sen så viker man över igen. Sen så formar man det så. Och sen mäter man in då i mitten där. Och då har man då helt plötsligt fått ett smörpapper som man kan lägga som lock som kommer se till att köttet håller sig under vätskan. Samtidigt som att ångorna försvinner då så att såsen blir riktigt mustig. Då kan man bara lägga på det här så här. Och nu får det här bräsera tills köttet är mört. Det är lite olika beroende på vilken typ av fläskkaré man har fått tag på. Men ungefär 40 minuter. Sen ska vi då tillsätta bönor och oliver och smaka upp det här. Nu har det gått 40 minuter. Och det doftar helt otroligt gott här inne. Så nu gör jag så att jag tar bort det här pappret. Och då ser man ju här då att fonden har börjat koka ihop. Köttet är mört. Och det är viktigt då att smaka av här nu. Ja, det är så otroligt gott. Det har blivit så mustigt av alla grönsakerna, rosmarin, lagerblad och just också tomatpurén som får koka med då hela tiden. Så att nu är det dags då att avsluta den här italienska fläskkarén.
Då ska jag i vita bönor. Och jag tar då färdigkokta vita bönor som jag kommer att hälla av och skölja. Då vill jag bara lägga ner bönorna här. Sen kommer jag ta oliver. De här är ju urkärnade, vilket är tacksamt i en sån här rätt. För den här vill man ju bara sitta och glufsa i, och då är det ju lite jobbigt om det är kärnor i oliverna. Bara lägga i det. Och slutligen då så ska jag ta rikligt med persilja och hacka och hälla över det här då, eller strö över. Så här nu att jag fiskar upp rosmarinen. Den har gjort sitt. Lagerbladen kan ligga kvar. Och det här är ju perfekt att äta när det är lite kallt ute. Och framförallt är det ju perfekt bjudmat också. Att bara kunna laga allt i samma gryta, ställa fram, äta med ett gott bröd om man vill. Nu stänger jag av. Doftar magiskt. Ser gott ut tycker jag. Dags att provsmaka. Lägg upp. Köttbit så. Sen är det ju. Bara lägga buljong, bönor och allting runt omkring så här. Fläskkarré på italienskt vis med vita bönor, oliver, grönsaker, vitt vin, kallfond. Han blir varm i hjärtat av det här. Till det här så måste ni duka med sked också så att man kan äta lite kött med kniv och gaffel och sen så kan man sörpla i sig då buljongen. Med sked. Mm. Fördelen med sån här rätt är att den håller sig varm väldigt länge också. Så är det väldigt varmt nu. Lagom hetta från chilin också. Och så en varm, mustig, god eftersmak. Mm. Nej, så otroligt gott måste jag säga. Varmt, mustigt. Och med ett gott bröd till, då är ju måltiden fulländad. Ingredienserna, det får ni i texten under klippet. Tummen upp om ni gillar det jag gör. Börja prenumerera, ta hand om er. Och ät fläskkarré på italienskt vis. Vi ses om en vecka. Nothing.